och är spelbar för en stund. Och det kommer att bli en utvisning. Det kommer att bli spel i nummer ett överläge för Luleå MSSK när vi inleder förlängningen. En tripping utvisning. Oj! Michel Karvinen. Och bryter in och det är ett mål som innebär att vi har en femtonavgörande fjolmatch i den här klasslagen. Michel Karvinen kliver fram. Ja, det handlar om Hirikoski och Karvinen i den här matchen. Och de båda ser till så att det blir en femtonavgörande SM-final. Karvinen målskytt. Små marginaler som avgör. Tyvärr fick de det där powerplayet. Ja, men vi hoppas tillsammans. Vi har fått ihop den här sista matchen. Vi måste väga jobbet som en enhet, annars kommer vi inte vinna. Nu är det bara att käka och dricka och ladda upp för imorgon. När Linköping kopplade greppet med två raka segrar, Luleå svarade med att visa karaktär. Nu står vi här med två lag som vägrar vika ner sig i en sista och direkt avgörande final. Ikväll ska Sveriges bästa lag koras. Blir det regerande mästaren Luleå eller blir det utmanaren Linköping? Allting kokas nu ner till en enda match. Vinnaren tar rubbet. Och hur inspirerade är ni två nu? Vi börjar med Madeleine. Hur inspirerade är? Ja. Ja, men det här är helt fantastiskt. Det är här vi har tränat för och alla tjejerna verkligen jobbat för hela säsongen. Så att det är bara gå ut och njuta och göra sitt bästa nu. Glader, mycket publik. Då är du taggad. Ja, absolut. Man njuter av att stå här. Jag menar, det här är Sveriges bästa hockeypublik utan tvekan. Så att den här möjligheten är få förunnat. Njut. Ert powerplay de senaste två matcherna, väldigt lyckosamt. Vad säger du om det? Absolut, jättebra. Vi är olika vägar vi gör mål på. Det är klart att det är ett hot vi har och det gillar vi. Madeleine, någonting som ni måste jobba på där då i boxplay? Är det något ni har pratat om? Ja, men absolut. Vi vill ju inte sitta så mycket utvisat så att det ska vi först och främst försöka se till att vi inte gör. Sen vill vi kolla lite extra på det. Härligt, tack så mycket. Iväg med er och njut av den här finalen. Dags för den femte och direkt avgörande finalen i damernas SM-slutspel. Nu kör vi. Ikväll ska det avgöras. Luleå, MSSK eller Linköping. Vilket lag står som segrare? Vad avgör? Ja, idag, jag tror för Linköpings del, de måste hålla sig utanför utvisningsbåset. Sen tror jag definitivt den största är... Vem vill vinna? Luleås laguppställning då med Gran, Omberg, Hirikoski, Forsgren, Karvinen, Nordin, Hög Persson, Berglund, Savolainen, Nieminen, Tolos, Petersson, Fällman, Boman, Stenberg, Olsson, Osava, Berglund, Ramnerud, Jukai, Shilagi och Alanko, Sara Gran genomgående i hela finalserien. Mycket bra! Mycket bra! Det är Olsson beskriver henne. Hon har haft en bra finalserie och hon kommer att vara otroligt viktig för sitt Luleå, precis som hennes motpart. Så att målvakterna är alltid viktiga i det här läget. Motståndarlaget, det har ni koll på nu. Linköping med följande lag. Sompe, Nordlöv, Rambolt, Marin, Marchment, Höghansen, Altman, Tendenes, Moset, Lindberg, Jensen, Tappani. Håll ögonen på nummer 7, Tappani, strålande. Vidare, Asperup, Andersen, Wernblom, Stacy, Murén, Istosiova, Sjöstrand, Kruse, Johansen, Brunvoll, Suompe, finländska målvakten, unga stjärnskottet, också hon. Mycket bra i den här finalserien. Ja, utan tvekan. Vi har haft två bra målvakter som har storspelat många gånger. Suompe är inget undantag. Hon är också naturligtvis en stor anledning att Linköping har kommit så här långt och har gjort ett fantastiskt slutspel. Hon blev viktig idag. På kortsidorna är inte speciellt mycket folk, men däremot på långsidorna mycket folk. Furberg, Gran, Hammar, Lovensnö. Vi har där de fyra domarna som har fått den stora äran att döma den här femte och avgörande SM-finalen. Ikväll ska det alltså avgöras. Är det oavgjort? Vi säger det direkt. Är det oavgjort efter full tid och vänta förlängning? Och då spelar vi helt enkelt tills vi har ett avgörande i den här matchen. Så det kan bli en lång kväll. Och det blev ju förlängning lagen emellan i gårdagens fjärde SM-final. Och då avgjorde Michel Karvinen 1-28 in på den förlängningen. Madeleine Östling. Linköping, bortalaget i de vita tröjorna. Inom kort så startar den här femte avgörande finalmatchen. Och det var 1-0, 2-0 i matchen.